min kanal och alla följare. Klockan är 6:30 på morgon och det är lördag och det är den 12 mars och jag fyller år. Och jag är typ den enda som är vaken. Ja, rullväskan här. Och vi ska åka till Stockholm och bussen går klockan 8:30 tror jag. Men vi ska ta lite frukost på Espresso House, inte Espresso House. Espresso House. Klockan 7 då. Yes, och ja, vad ska jag säga? Åh, Stockholm! Åh, gud. Jag behöver verkligen det här. Kommer iväg lite. Men jag kommer sakna bilen såklart. Men jag behöver det här. Och det är värd. Ses om en stund. Frukost! Födelsedagsfrukost! Med Linda Lund! Och Clanitos! Ja, just det. Jag fick benet. Jag brukar ju få det annars. Nibbles. Bröstvårtor. Nibbles. Ja. Ja, så. Skål med vatten, för jag kan inte lyfta. Fast Vanessa har med sig öl som vi ska dricka om typ en timme. Klockan är typ 7. Ja, men vi åker bussen. Så då måste man dricka öl. Någonstans i världen är klockan eftermiddag. Eller vad heter det, kväll. Ja, nu ska jag hugga in här, jag ska inte filma så mycket mer. Men vi ses på bussen. Där vi får skjutsen. Fast vi betalar ju för den. Ja, just. Fan, du förkörde mitt skämt. Espresso House. Bilden ser ut som ett ollon och inte en kakobön. Ja, jag har också tänkt på det. Jag har tänkt på det. Or is it just me? No. Nu har vi ätit upp. Och vi ska väl sitta här en stund, tänkte jag. Mm-hmm. Luktar jättegott. Ja, men det gör ju den när det är nyfärgat. Då blir det hög. Ja, så ska vi säga då. Skål. Skål. För att jag fyller 29 idag. Skål, skål. Oj, tror jag att jag sögrar. Varm choklad. Och jag fick mina chokladnibbles. Jaha. Nu ska jag ta kort så jag får vänta lite. Ja. Snart åker vi bussen. Sitter längst bak för vi är tuffa. Alla tuffa sitter längst bak. Ja, jag ska väl inte filma så mycket på bussen, men kanske när vi tar en skål sen. Sopbränna genom glaset. Mm. Annars hade vi kunnat få en bränna på köpet. Jo, vi ska prata om uppdragen. Vi har uppdrag ikväll som vi ska göra. Linda, vad är ditt uppdrag? Jag ska ge en väldigt fin lapp till en kille och säga att han är från Linköping. Och jag ska gå fram till en kille och sjunga en kärleksballad. Utbringa den till den här killen så. Det är vad vi har i uppdrag, sen får vi väl se om vi kommer på något mer. Vi har väl varit ute och kört nu en timme, en och en halv kvar och jag är redan trött på det. Oj. Som vad hände där? Ja, vi har kört lite lekar och så, men sen vart det tråkigt så. Linda har dricker och jag har redan druckit upp. Precis, det låter som att jag bara dricker. Ja, jo, jag har druckit upp och det är jävla tråkigt alltså. Vad ska man göra nu då om man inte ska dricka? Nej. Får man fantisera om vad som kommer att hända och ske? Se hur många timmar tar in polisen kommer till stan. Vi säger hej då. Gud, ser ut som inte jag har något huvud. Ja. En glorie. Jag har ett huvud, jag lovar. Nej, det har du inte. Jo. Sluta ljug. Jag har ingen hjärna. Fan. Ja, men vi ses ju så länge så ses vi om en liten stund igen. Tja då!
bara 40 minuter kvar. Hon har tjatat varje minut. 30 minuter kvar. 20 minuter kvar. 10 minuter kvar. Det kan ju inte vara mindre. Våran livsmobil. Mobil. Se, man kan tindra. Nej, vi får det på golvet. Gillar du sne på mig? Vad söt du är. Mycket folk i Stockholm. Eller hur? Det är jättestark. Ja, lyxmåltiden här då. Hallå! Ja, inte så roligt att kolla på. Filma våra hyllor. Ja, perfekt. Ja, jag har inte filmat så mycket i affärer för det har varit fullt med folk i lördag idag. Och kaos. Men jag har varit på Sephora, köpt paletter. Ja, så vi säger så länge. Nu ska vi äta, vi är hungriga. Nu ska vi till hotellet. Hej. Hej. Nu är vi på hotellet äntligen. Ja. Oh, men kolla! Wow! Mysigt! Nu måste vi ta oss lite. Vänt, eller hur Linda? Min fäls. Ja. Jag kan skulle fejlfritt igen här på den stående. Oh. Gud vad skönt! Tyskland, har varit den första två knappmissar. Leiner. Missar också. Kan det se runt lite? Eller ikke nogen ekstra patron til Bjørndalen? Ja, så skal der altså lades. Det er jo ikke. Frankrigeproblemer. Fokanar skal sætte de to næste ellers i det strafrunde. Ja, der kommer Ole Einar afsted. Da! Store problemer på Frankrig lige nu. Nå sige Fokanar her. De slipper virkelig tid lige nu. Der er en person tilbage her. Og den skal være der. Hej! Nu ska vi vila lite. Och sen gäller det att byta om, duscha och lite så. Säger vi så länge. Hej Linda! Hej, hej! Oj, din kamera här. Hej, hej! Jag ska försöka fixa lite is här. Oj, det är så gammaldags. Eller ska vi bara köra under kallvatt? Du fick lite is. Framme. Följ med mig under tjottar. Jag försöker fixa det. Det här är mitt födelsedags mousserande vin som vi ska dricka. Eller mitt är väl bådas. Ja, jag tänkte filma men jag ska inte göra det. Nu ska vi poppa. Vad ska vi poppa? Mousserande vinet. Gud, jag blir så rädd för dem här. Du är rädd för allt. Jag blir rädd. Vanessa har hoppat för varenda bil som har typ gasat och typ tutat som flyger hela Stureplan bort. Ja. Pajar inte någon taklampa eller? Woo! Idag är jag 29. Häll inte så mycket nu för det blir bubblar över. Filmar. Mm. Skål! Skål för Vanessa 29 år idag. Hurra! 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 Åh, fy fan vad gott. Mm. Mm. Nu ska vi dricka i lugn och ro. Mm. Jag får inte vara med nu. Så det här är vad jag ska på min kväll. En klänning, halsbandet och en liten handväska, de här lite tuffare skorna.
Sen har jag köpt min kära chocolate bonbon från Too Faced. Så det blir kul att leka med den lite. Så kan man. Här var jag. Och där är du. Alla tunt jag. Ja, nu väntar jag på att Linda ska duscha klart. Känns så. Gör sig i ordning. Precis när jag är ordninggjord. Eller när jag är ordning. Eller något sånt. Hejdå så länge. Okej, när jag kom ut i duschen så slängde Linda massa ballonger. Oj, jag kan inte filma dig. Och sen har jag gjort ordning shots. Och sen våra skumpa har lagt lite fint här. Åh, fin Linda. Jag ska inte filma henne, men för hon står med BH trosor. Väldigt populärt, men inte populärt för henne. Kan vi ta en shot då? Oj, det är bra att man kollar så här. Ja, jag gör så här. Skål! Skål, skål! Oh. Mm. Likör 43, gott. Bränner så fint i halsen. Nu har jag precis målat naglar. Gud vad röd det ser ut. Så hemskt ut. De prinskar där. Första lagret. Och det är... Vad som heter den? Linda köpte det här. Så låna nu. X Formula X, det ska vara det bästa. Patrick Star har faktiskt gjort en serie. Oj! Det här. Nu ska vi se hur det ser ut då. Det är så här. När det är så här. Ser vi så. Så. Så här är sminket. Jag ska lägga på lite mer mascara bara. Jag kan tyvärr inte filma Linda för hon är... Näck. Nej, det är inte. Jag känner mig på party mode. Jag känner mig glad. Jag är glad att jag är med Linda. Och jag känner mig full. Uppklädd. Det gör man inte så ofta som mamma. Jag känner mig fin. Nu ska jag ut och ta lite frisk luft. Du ska inte röka så inte så frisk luft. Nej! Femma, festiv, parfym, mobil. Och då går den inte att stänga. Fuck, hurra, vad jag gör då? Klart, det är det. Mm. Då är ni här om 2 minuter. Jag ska kolla klockan. Hej! Vad tar vi nu då? Lynchburg lemonade. Va? Lynchburg lemonade. Smakar som saft. Okej, jag spann. Du har ingen gaffel, du har bara en kniv. Du måste vänta till snart. Utan att göra min. Och jag ska äta den. Så här. Vi gör det. Vad lät du? Ta något att dricka. Jag har Linda ska gå på toaletten. Och jag dricker Majito. Vaktar du det här? Var det toaletten? Du kan ju det. Är det gratis? Ner till vänster. Är det gratis? Ja. Är det gratis? Kostar det något? Nej. Är det gratis? Det är gratis och det kostar ingenting. Nej. In där. Ner till vänster bara. Ja, nu tydligen ska vi på en fest. Hos hennes kompis, Patrik. Nu får vi se hur det går. Nu är vi på Östermalm, eller Östermalm tror jag vi är på, eller Stureplan. Och nu ska vi på Södermalm tror jag. Jag hoppas någon sjunger för mig snart, för annars blir jag ledsen. Linda vågar inte sjunga för mig, så...
Du måste dra bort pappret först. Magskallen! Oh my god! Tjena, dansbo! Hon nuddar snoken exakt. Men du är här, det är massor med dörren. Pelle, här har du en reservbord. Sa han reservhoran? Va? Åker du inte lyfta den där vita biten? Gör det! Okej, förstör. Vi frågar här. Här är bra. Jag ska sitta på denna toalett där han sitter och läser. Var det här? Det luktar gott. Du. Men ni ska inte få se mig kissa. Ja, nu är vi här igen. Och Linda är weird idag. Varsågod lite Anna. Jag mår som jag förtjänar idag. Fy fasen. Och så har jag ångest. Jag vet inte varför man jämt ska få det när man dricker för mycket. Jag drack lite för mycket igår. Men jag åkte hem och la mig i duscha faktiskt. Få bort sminket. Ja, duktigt. Ja, men nu ska vi i alla fall
Oj! Ja, det var en människa. Nej men gud! Oj! Snurrar runt. Så! Yes! Så nu ska vi väl... Men vad tusan är detta? Ja, jag måste lägga ner. Mat! Hungrig? Och hittar du mot? Kolla vilken fin färg! Den var jättefin. Är du glad nu? Ja! Du går och betalar då? Kolla vad vackert, jag har tvungen att stanna och filma. Linda som väntar!